Jag bär det rosa bandet för min mamma. Det går inte en dag utan att jag tänker på henne. Och det mest skrämmande var hur snabbt det gick från att få denna kraftkvinna till att bli ingenting. En av tre drabbas av cancer. Alla känner vi någon. För vem bär du ditt rosa band?